kulturstudier. Kulturstudier vid Göteborgs universitet och har många år verkligen konsekvent och väldigt pregnant uttryckt vad som kan hända i gentrifieringsprocesser, eller hur det spelet ser ut och hur det kan formuleras utifrån ett kritiskt perspektiv. Så varsågod. Ja, tack så hemskt mycket för inbjudan. Jag skulle ha gjort en presentation här idag tillsammans med Johannes Samuelsson som är konstnär från Umeå. Och Johannes kan tyvärr inte vara med här idag, så att jag kommer visa en kort film som han har gjort om sitt projekt och försöka rama in det projektet i en kontext lite så som vi hade tänkt att vår presentation skulle se ut om vi hade fått göra den tillsammans då. Och det som jag framförallt kommer att fokusera på här idag är just frågan: varför är kultur så viktigt idag i stadsplanering? Och jag vill också understryka då till alla er som är här och jobbar i kommuner med kultur eller är konstnärer att iaktta viss försiktighet och skepsis mot den hyllning som finns idag av kulturen. Därför att det finns ganska stora risker med den utveckling vi har idag. Och det innebär att man måste tänka igenom vilka krafter som är i spel idag i stadsutvecklingen. Vilka intressen som finns. Och inte minst då, från ett kommunalt perspektiv, vilka invånare i kommunen är man till för? Och hur ska man hantera de intressekonflikter som finns i en kommun? Jag tror att konsten och kulturen har en extremt viktig roll idag. Extremt viktig. Men det är också väldigt viktigt just därför att ha tänkt igenom vilken roll den ska ha. Och vi kommer att börja här nu med Umeå. Jag kan lite grann om Umeå, har varit där några gånger. Och framförallt var det ju Johannes som skulle komma med det perspektivet. Men för att ge er en liten introduktion. Umeå var ju kulturhuvudstadsår 2014, och när Umeå blev utnämnd så var det många i Umeå som blev glada över detta. Umeå har ju haft ett ganska starkt alternativt kulturliv och en stark kulturscen. Men vad som har hänt är att Umeå lyckades vända kulturlivet emot sig. Och det berodde på hur man valde att jobba med kultur i Umeå. Och Umeås historia är ganska vanlig idag, tyvärr, att man har jobbat på det sätt som man har gjort. Och när Johannes flyttade tillbaka till, han har bott i Göteborg i många år, men han flyttade tillbaka till Umeå och skulle verka där som konstnär, så var det några år kvar tills att kulturhuvudstadsåret skulle börja. Men saker hade börjat hända i staden. För Umeå, likt väldigt andra många kommuner som blir de här huvudstadsåren, använder de åren som en möjlighet att också göra stadsutvecklingsprojekt. Och det är här det blir så viktigt då för människor i kommunen som arbetar med kultur att förstå vad som sker i stadsutvecklingen idag. Och en dag så började Johannes prata med korvförsäljare Helmer Holm, som då berättade att jag kommer snart inte vara kvar här och sälja min korv. Därför att Umeå inför kulturhuvudstadsåret så har Umeå beslutat att skapa och designa nya korvvagnar som ska ha det rätta estetiska uttrycket. För att man ska skapa en innerstad som kommunicerar de rätta sakerna. Och de här korvvagnarna var då öppna korvvagnar. Det är ju väldigt kallt i Umeå. Och att stå i en öppen korvvagn en hel dag är väldigt tufft och en ganska dålig arbetsmiljö. Och Helmer Holm kände att jag kommer inte klara detta. Och här började då Johannes projekt, kan man säga, där han med hjälp av Helmer, till stöd till Helmer men också med hjälp av honom, ville belysa vad händer när stadens rum ska inordnas under vissa estetiska kvalifikationer och vad händer med frågor som rör funktion.
och arbetsförhållanden. Jag tänkte att jag börjar med att visa en manifestation som då Johannes höll till stöd för Helmer och alla andra kolförsäljare i Umeå. Och sen kommer jag försöka sätta in den här händelsen i sin kontext, för den kan verka tokig eller avvikande, eller det är inte så det fungerar. Men jag ska försöka visa för er att det här är en tendens, ett exempel på en mycket större process som pågår idag. Vi har samlats här på Rådhustorget i Umeå idag, den 28 april 2012, för att visa vårt stöd för korvförsäljare Helmer Holm. Vi har samlats här idag för att protestera mot Umeå kommuns planer på att införa nya estetiskt tilltalande och öppna korvvagnar. Vi har samlats här för att säga till politiker och tjänstemän här i Umeå att de har missförstått sin uppgift. Vi vill inte att våra korvförsäljare ska frysa. Vi har samlats här för att visa Umeå kommun att kultur är en kamp. En kamp som vi inte tycker ska handla om att städa upp och tömma vår stad på innehåll. Vi vill inte att kulturen och våra skattepengar ska användas till att motarbeta korvförsäljarna. Vi har samlats här idag för att vi anser att korven och gubben ska vara varma. Det är egentligen märkligt att man ska behöva förklara för politiker och tjänstemän i Umeå att det är en kall stad vi bor i. Att det blåser här på Kungsgatan. Att man blir sjuk av att stå i kylan för länge. Helmer Holm kämpar för livet för att få behålla sin korvvagn och sin plats framför oss. Han har lämnat ett sjukintyg där det står att han inte klarar av att stå i kylan. Men det verkar inte spela någon roll. De nya vagnarna ska ut till vilket pris som helst. Förra veckan kunde politikerna i tekniska nämnden riva upp detta beslut. Men man gjorde inte det. Detta trots att Helmer lämnade in en namninsamling med 830 namnteckningar insamlade på en och en halv vecka. Än vad man har sagt i media så är det två politiska block i tekniska nämnden som står fast vid de öppna korvvagnarna och att de ska införas. Det är nu upp till oss att övertyga alla ledamöter i tekniska nämnden att de måste tänka om. Även ledamöter som håller sig i bakgrunden måste tänka om. Det är nu upp till oss att övertyga chefer och tjänstemän på gator och parker att vara flexibla, att stötta korvförsäljarna istället för att motarbeta dem. Jag heter Johannes Samuelsson och jag är konstnär och jag har undervisat på Arkitekthögskolan här i Umeå. Jag har ägnat mycket tid till att försöka förstå vad som ligger bakom det här beslutet. Jag skrev en text som jag skickade till politiker och tjänstemän. Så här står det i den. En dag i slutet av sommaren 2011 stannade jag till vid Helmer Holms korvvagn. Han berättar för mig om de öppna korvvagnar som Umeå kommun beslutat att införa. Kommunen hävdar att de existerande korvvagnarna inte uppfyller deras skäliga anspråk på prydlighet. Att kunderna vill kunna se in i vagnen.
Medan jag pratar med Helmer betraktar jag honom och arbetet han gör. Jag noterar att han har en lampa i sin vagn och att det är fullt möjligt att se allt han gör i vagnen, även när det är mörkt. Det får mig att börja fundera på vad allt det här handlar om. Jag går upp på miljö- och hälsoskyddsnämnden och hör mig för om Helmers korvvagn. Tjänstemannen jag träffar berättar att Helmers vagn är godkänd och aldrig har haft några anmärkningar. För Helmer kommer försäljningen i de nya vagnarna att innebära att han blir tvungen att låta sin verksamhet vila under kalla och blåsiga dagar. Jag undrar varför kommunen bortser från arbetsmiljöregler och viktiga funktionsaspekter. Varför offrar man korvförsäljare för ett estetiskt ideal? ...2014 blir Umeå europeisk kulturhuvudstad. Den röda logotypen som saluför kulturhuvudstaden ska föreställa en leende mun och ett hjärta. Men den påminner också om en korv. Arbetet med kulturhuvudstadsåret beskrivs som en open source-metod. En fördjupad ansökan skriver man att man på bred front vill öppna kulturens källkoder för medborgarna för att ge begreppen delaktighet och medskapande en fördjupad samtida innebörd. För att manifestera detta har man byggt glashuset här i Umeå. Huset är värmeisolerat och jag tycker det är intressant att samma projektledare, Carl Arnö, och samma inredningsarkitekt, Olle Salmonsson, är inblandad i både korvvagnarna och glashuset. Båda konstruktionerna är transparenta, men har bokstavligen talat olika arbetsklimat. Det här talet är strax slut, men kampen mot de kommunala korvvagnarna fortsätter. Och om inte tekniska nämnden ändrar sig, så kommer kampen till slut att lägga sig som ett mörkt moln över Umeå. Jag står här för att jag stöttar Helmer Holm. Jag står här för att jag anser att politiker och tjänstemän i Umeå använder kulturbegreppet i fel syften. Jag står här för att jag anser att blå, röda, gröna politiker i Umeå måste tänka om. Jag står här för att jag inte vill skämmas för Umeå. Jag står här för att jag undrar vad det är som kommer att städas bort härnäst. Jag står här för att det inte handlar om färg och form. Det är aldrig bara en fråga om färg och form. Det handlar om innehåll, människor och värderingar. Tack så mycket. Ja, så den här korta föreläsningen har jag då kallat för korv, kultur och offentliga rum. Och jag ska nu försöka sätta in det här, den här händelsen i ett lite större sammanhang. Jag tänkte först ta er till Umeå. Är det några som har varit i Umeå och besökt väven? Ja, det är flera stycken. Några tog ner sina händer när jag frågade om ni hade besökt väven, men... Väven är ju alltså den ikonbyggnad och det kulturhus som byggdes inför öppnandet utav kulturhuvudstadsåret. Överlag så är det väldigt viktigt för många kommuner att bygga den här typen av ikonbyggnader som gör att kommunen är lätt att sälja på bild. Alltså att man har en byggnad som är igenkännbar. Man vet när man ser den, ja det där är ju Umeå. Och det är också då en viktig del utav att producera en slags
kulturell estetik kring en stad. Det som är specifikt för det här kulturhuset är ju att det inte bara är ett kulturhus utan det är också ett hotell. Och det är designat på ett sådant sätt att det har en generalitet i byggnaden. Man flyttade ju då över stadsbiblioteket till den här byggnaden efter många och långa protester i Umeå. Därför att det tidigare stadsbiblioteket låg precis vid en trafikknutpunkt och var väldigt lättillgängligt för många människor. Medan det här ligger, Umeå är ju inte stort då, men det ligger ändå lite mer off helt enkelt. Det är också så att byggnaden är designad i sin generalitet för att kunna inrymma andra saker än bibliotek. Om inte biblioteket ska vara kvar så ska man snabbt kunna lösa det för andra verksamheter. Vilket gör att det inte alltid fyller sin funktion som en plats för ett bibliotek. Alltså man går mellan, rör sig då mellan där. Å ena sidan kan man ha en generell arkitektur, å andra sidan kan man ha en väldigt specifik, alltså som ska fylla funktioner som offentlig mötesplats till exempel. Och det gör att biblioteket dras med ett antal problem. När jag var där uppe för ett tag sedan och pratade med människor om Umeå och sådär, så reflekterade jag en del över att byggnaden, det är väldigt viktigt att byggnaden ska ses på håll. Alltså att man ska se byggnaden utifrån. Den ska skapa en bild av staden. Vilket betyder att den är upplyst utifrån. Och är man inne i lokalen så ser man inte ut. För det finns lampor på utsidan. Och Umeå är en ganska mörk stad. Och det ger ett ganska instängd känsla inne i biblioteket. När jag var där så var det också så att ett antal personer hade lagt ut lappar på olika stolar och man kunde också läsa en insändare i Västerbottskuriren om detta. Det var en liten taskforce som på eget bevåg hade gått ut och provsuttit alla stolar. Det är nämligen så att stolarna är designade för att vara estetiskt tilltalande, vilket betyder att det finns å ena sidan barstolar som är ganska höga och å andra sidan såna här stolar som man sjunker ner i ganska djupt. Och den här lilla gruppen hade då gått ut och provsuttit stolar och satt upp varningslappar på de stolar där det fanns en risk att om man hade satt sig så skulle man aldrig komma upp igen. Och för många äldre människor då som använder biblioteket i hög grad kan de ju varken sitta på barstolarna eller sjunka ner i de här fåtöljerna. Vilket skapar en situation där människor som är användare av biblioteket inte känner sig som den grupp som är tilltalad av byggnaden. Utan att byggnaden är byggd för några andra. Och det här kan man säga är en grundproblematik som finns idag i stadsplaneringen och den stadsutveckling som vi har. Och inom forskning så talar man om någonting som heter entreprenörsurbanism. Och jag ska försöka ge en snabb bild av vad det är för någonting. Men för att förstå entreprenörsurbanismen innan jag ger er en definition så är det viktigt att se den i en historisk kontext. Därför den typen av städer och den typen av stadsplanering vi har idag, där kulturen har fått den här ökade betydelsen, hänger samman med den ekonomiska krisen på 70-talet som var en kris för det fordistiska samhällssystemet eller välfärdsstaten i den form som man hade tidigare. Alltså den massproduktionens tidevarv där staden hade funktionen av att vara en plats för produktion. Alltså staden är platsen där vi bor och här arbetar vi och vi producerar varor och man planerar staden utifrån detta. 70-talet var ju stora oljekrisen. I Sverige så kan man säga att de här processerna var lite senare. Och det är framförallt 80-talet som blir en brytningspunkt i svensk kontext. I Göteborg hade vi stor varvskris som påverkade staden i väldigt hög grad. I Stockholm led man utav utflyttning till landsbygden. Vi hade ju en grön våg på 70-talet. Och man var lite bekymrad över att storstaden hade förlorat sin lockelse. Och man tillsatte då en utredning 1979, en stads
förnyelsekommitté för att komma till rätta med de här problemen. Hur ska vi tänka på staden i framtiden? Man ska komma ihåg att det här sker inte isolerat i Sverige. I USA, i Baltimore till exempel, är man väldigt tidigt ute med att omvandla Baltimores hamnområde till exklusiva bostadsområde, shoppingkvarter och så vidare. Ett recept som många hamnstäder idag har följt. Så att det här äger rum, det är liksom den här förskjutningen vi kan se. 1983 så har man en konferens med storstädernas stadskärnor där man börjar tala om stadsrenässansen. Alltså man vill tillbaka till en idé om staden som fanns innan modernismen. Alltså innan man börjar tänka att planera storskaligt, att sanera innerstäderna och så vidare. Nu vill man ha någonting annat. Den här kvarterstaden, det är småskaliga, man vill att människor ska lockas in. Man talar också om den täta stadskärnan. Man spekulerar även i om det i framtiden kommer finnas en urban människotyp och sånt där. Det som är det viktiga här att komma ihåg är att bakgrunden till att man talar om detta är att man tänker sig att i framtiden är det storstaden som är den ekonomiska tillväxtmotorn. Det är i storstaden man skapar ekonomi, varför det är viktigt att bygga tätt, att få många människor som samlas att skapa nya slags arbeten i storstaden. Så att det är liksom en fråga om ekonomi här i grunden och ekonomisk tillväxt som är motivet kan man säga. Det här leder till att det blir ett skifte i synen på vad en stad ska vara. Alltså ett skifte från att en stad är plats för produktion till att en stad ses som plats för konsumtion. Och det här är alltså inte bara konsumtion av varor, att vi ska åka in till stan och shoppa saker, utan en konsumtion av själva platsen i sig. Och det är här då det växer fram det som man inom forskningen talar om som entreprenörsurbanism. Man kan säga väldigt enkelt att om kommuner tidigare har den politiska ordningen har varit intresserad av skola, välfärd, omsorg, alltså de klassiska kommunpolitiska debattämnena, så blir nu stadspolitik och stadsutveckling ett av de viktiga ämnena där också kulturen då kommer att spela en viktig roll. Det blir alltså viktigt för en kommun att ha evenemang till exempel, att skapa arenor och så vidare. Och detta gör man då i vad man tänker sig är en konkurrens med andra städer. Därav vikten av att ha ikonbyggnader eftersom man tänker sig att man konkurrerar med andra städer. Och man säljer också staden via sin image. Det är ju det vi konsumerar när vi tänker att ja, jag ska åka till Barcelona på en weekendresa. Det är en speciell tanke vi har om vad vi ska få i den staden som vi åker till. Den här entreprenörsurbanismen innebär en förändring i styrning av staden. En förändring i var besluten om stadens framtid tas. Man kan säga att besluten flyttas ut från kommunhusen in i privata offentliga partnerskap. Där privata aktörer och inte minst fastighetsägarna får ett ganska stort inflytande på hur staden ska utvecklas. Och man kan säga att det utmärks då utav ett antal utåtriktade investeringar. Man gör investeringar som syns utåt. Det är det som är poängen med investeringarna. Att man lägger pengar och kraft och tid på att märkas utåt. Det finns ett ganska starkt fokus på innerstan. Eftersom det är innerstaden som är det skyltfönster man ska visa upp för turister. För potentiella investerare och så vidare. Det handlar väldigt mycket om bilden av staden. Att skapa en attraktiv bild av staden. Därav vikten då att skapa de här estetiska korvvagnarna som skulle signalera, alltså stå i relation till loggan för kulturhuvudstadsåret och så vidare. Och kultur får en jättestor betydelse därför att kultur och konst är ju det som skapar atmosfär. Det är det som skapar stämning.
Och det är också det som då, man kan planera hur mycket man vill, men ska man ha den där, vad man vill åstadkomma då, den där härliga känslan i ett område, så vill man ha kultur där och rätt typ av kultur. Och man använder sig då utav vad man kallar för kulturella strategier som kan vara allt ifrån ikonbyggnader men också steg, alltså olika typer av evenemang där man iscensätter stadsrummet på olika sätt. Man klär upp det och pyntar det och skapar ett varumärke. Om man tänker i Göteborg till exempel, som vi har nära till härifrån, så såg jag alldeles nu när jag skulle åka hit att nu har vi inte bara julstaden Göteborg utan nu har vi också höststaden Göteborg som har ett särskilt varumärke och särskild inriktning och profil. Och det sker vad man brukar kalla för stegrande evenemangsvågor. Om det tidigare kom ett evenemang var femte år så kommer evenemangen med allt större intensitet. Och det mesta kan man göra ett evenemang av. Vad får då detta för konsekvenser? Jo, det skapas en estetisering av det offentliga rummet. Man kan säga att det blir plötsligt väldigt viktigt att skapa offentliga rum som är attraktiva, tilltalande, som lockar nya grupper in till staden. Och i min forskning så har ett projekt som vi hade där vi tittade på Göteborg och Stockholm och hur man har arbetat med detta, så talar vi i termer utav imaginering. Och imaginering är egentligen ett begrepp som kommer från Walt Disney från början. Alltså idén om att man blandar skapandet av en bild med engineering. Alltså en slags fysisk skapande av bilder. Walt Disney var ju väldigt tidig med att faktiskt iscensätta någon slags landskap med Disneyland. Han har ju även byggt sin egen stad, Celebration, där alla hus, finns 7 olika sorters hus man kan välja mellan och det finns otroligt hårda regleringar över hur den staden ser ut. Men imaginering är någonting som används i allt högre grad i stadsplanering, där man alltså funderar på varje estetisk detalj i stadsrummet. Man gör det stegvis och bit för bit kan man säga. Så varje litet steg att tänka på korvvagnar, det är ett steg. Nästa steg kan vara att städa upp på olika sätt. Plötsligt börja upptäcka att det finns väldigt mycket tiggare i rummet eller uteliggare. För den andra sidan utav den här imagineringen är att man också har renhållning. Alltså det som inte passar in i bilden kommer att städas undan på olika sätt. Det här ser olika ut i olika kommuner, men jag tror att ni alla har varit med om att man kan stå på en centralstation och det inte finns några bänkar längre som man kan sitta på. Eller att alla bänkar har sådana här små hack emellan så att man inte kan lägga sig ner. Det här är ju en amerikansk designuppfinning. De här bänkarna heter bum-proof benches, alltså uteliggarsäkra bänkar. Det är alltså strategier, designstrategier för att göra livet svårt för vissa grupper i samhället. Vilket vi andra då inte ska märka av i våran vardag. Man gör det om man är på en centralstation och har tid, måste vänta länge. Men många kan ju fortfarande gå och konsumera någonting då i väntan. Men har man inga pengar så kan man inte det. Och de här designstrategierna blir väldigt tydliga i livet. Och jag tänkte säga någonting så här avslutningsvis kring frågan om det offentliga rummet. Och jag tänkte ta er till Göteborg. Därför att det här är ju, å ena sidan har vi den här estetiseringen av stadsrummet. Ska man säga, men är det så farligt då? Alltså spelar det någon roll om vi gör så? Är det inte bra att det blir attraktivt och trivsamt och tryggt? Det vill väl de flesta ändå ha det. Och då tror jag det är extremt viktigt att komma tillbaka till frågan. Vilket uppdrag har man som kommun när det gäller att värna det offentliga rummet? Och vad är ett offentligt rum egentligen? Och vilken roll spelar offentliga rum och demokrati?
Och jag tänkte ta er då till friidrotts-EM i Göteborg 2006. Inför det här friidrotts-EM så hade man städat och putsat i staden. Man hade tagit bort alla gatuförsäljare och satt upp tillfälliga stånd där man kunde köpa mat som var noggrant utvalda, som skulle ge en taste av Gothenburg, var varumärket. Väldigt dyr mat var det i förhållande till vad som fanns där tidigare. Man hade cyklande poliser ute på gatorna för att det skulle skapa ett sånt pittoreskt intryck. Man hade även personer som stod och fejkfiskade i älven och drog upp en och samma döda fisk om och om igen, eftersom det fanns mycket internationella tv-kameror på plats och det gällde ju att visa upp staden helt enkelt. Så det var en slags iscensättning utav stadens offentliga rum. På väldigt många sätt. Under maraton så hyrde man också in statister så att tillräckligt många människor skulle vara på platserna när de springer förbi och kamerorna visar upp då löparna. Det handlar alltså om skapandet där staden på ett sätt blir en slags teater. I övriga Sverige var det valrörelse. Och det här känner ni alla igen. Det är en valstuga. Det är alltså den själva symbolen för svensk demokrati. Politiker möter väljare på stadens gator och pratar politik. Det är så det ser ut. I Göteborg beslutade alla politiker helt enigt om att förbjuda valstugorna under friidrotts-EM med hänvisning till att de ger ett skräpigt intryck på TV. Och det här kan tyckas konstigt, precis som Helmers korvvagn i Umeå. Men det är del utav samma tendens som man kan se i forskningsprojekt efter forskningsprojekt. Där det är stadens offentliga rum, vi medborgares offentliga platser underordnas en varumärkesstrategi. Och där vi premieras i egenskap av konsumenter men underordnas i egenskap av att vara medborgare. Och jag skulle bara vilja avsluta då med att prata lite om det offentliga rummet. Därför att det offentliga rummet är ju både en plats för handel och spektakel. Att det finns evenemang i offentliga rum är faktiskt inga problem. Eller att det görs konsthappenings eller allt möjligt. Men det gäller att också komma ihåg att det offentliga rummet är en politisk mötesplats. Inte bara i termer utav, vi har ju en väldigt fri reglering kring, alltså tillåtande reglering av demonstrationstillstånd och annat. Och det är för att det finns en tradition av att vi tänker oss att det här är en viktig plats politiskt. Och det är en viktig plats för demokratin. Och man skulle kunna säga att i stadens offentliga rum så synliggörs samhället. Eller samhället kan synliggöras med alla de människor som finns i staden, med de potentiella konflikter som finns i staden, att vi har en manifestation från någon grupp och finns det en motmanifestation och så vidare. Alltså det är alltså en plats där samhälleliga konflikter kan komma upp till ytan och synas för att vi ska kunna prata om det, diskutera det och fatta politiska beslut. Vad som händer idag är att man gömmer undan politiska konflikter. Man gömmer undan grupper och det som inte då passar in i den här bilden. Vilket innebär återigen då att man premierar oss invånare i staden i egenskap av att vara konsumenter av stadens innehåll. Till skillnad från att vara medborgare. Och det här gör ju, den här tendensen då som finns, gör ju att det blir extremt viktigt att fundera på vilken roll ska kultur spela? Vilken roll ska konsten spela i de här processerna? Och jag tycker det är oerhört intressant det projektet som Johannes gjorde. Därför vad han gjorde var att använda sin roll som konstnär, inte för att bidra till estetiseringen utav offentliga rummet, utan att lyfta konflikter om det offentliga rummet. Vem har rätt att vara där, på vilka villkor
och vem ska bestämma de här frågorna? Så avslutningsvis så skulle jag vilja läsa då ett citat från en forskare som heter Rosalind Dutch. Hon skriver så här: "As a practice within the built environment, public art participates in the constructions of meanings, uses and forms in for the city. In this capacity, it can help secure consent to redevelopment and to restructuring that make up the historical form of the late capitalist urbanization. But like other institutions, it can also question and resist those operations, revealing the supposed contradictions of the urban process." Så å ena sidan, konst och kultur, och i väldigt hög grad tyvärr idag använder man konst och kultur för att skapa en slags samtycke till den urbana processen och därmed också dölja konflikter. Skapa fina bilder av framtiden, attraktiva, lockande bilder av hur framtiden ska se ut, men som döljer det pris vi kommer få betala i längden över framtiden. Men kultur kan, och konst kan också användas just för att faktiskt lyfta upp olika bilder av framtiden, där vi då i egenskap av att vara medborgare i en stad faktiskt kan ta ställning till någonting. Och där tror jag ligger precis konsten och kulturens stora, stora utmaning framöver. Att faktiskt vara den aktör som åter lyfter upp frågor om demokrati och offentlighet på agendan. Tack för mig. Tusen tack, och stå gärna kvar en stund så ska vi bara välkomna Katarina Gabrielsson, så får du ta upp din teknik som du eventuellt behöver under tiden. Medan jag ser ifall det finns några frågor till dig, Katarina, i publiken. Där har vi en. Jag räcker micken. Och jag känner ju inte alla här, så att ni får presentera er själva. Hej, jag heter Åsa Berntsson, bor här i Kungsbacka, verksam som keramiker i Onsala. Jag är även styrelseordförande för Bild- och upphovsrätt i Sverige, i Stockholm. Jag möter många av de här äldre konstnärerna vars offentliga konstverk står i de miljöerna du pratar om. Vi har ett jättefint konstverk här på torget i Kungsbacka som heter Livets träd. Och jag vill gärna lyfta att när vi passerar det, att ni kikar på hur det har hanterats och tänker igenom hur den processen gick till. Och jag sitter bredvid Anita Johansson. Vi har gjort en bok, fjärde gruppens 50-årsjubileum. Och där finns en jättefin betraktelse av Ingrid Höglind om hur Livets träd har hanterats i den här, när torget här byggdes om. Och ni kan även passa på att se, om ni tittar noga, så lyckades jag få ner gatstenar i torgbeläggningen. Nu bryter jag dig lite grann, för det var ett inlägg. Hade du en fråga också? Ja, det har jag. I Umeå, där, vid biblioteket, så fanns det ett konsthantverksgalleri som heter Rista. Finns det kvar? Och vet ni något om vad som hände med det? Gör du det? Gjorde du en så noggrann studie? Jag vet. Hej, jag heter Magnus Jensen och är chef för Hallands konstmuseum i Halmstad. Jag tänker på det här med estetiseringen av staden. Och estetiseringen av staden har väl egentligen skett i alla tider. Ända sedan människan började bygga städer så har man estetiserat staden. Jag tänkte bara kolla med dig vad det finns liksom för principiella skillnader idag när man talar om estetiseringen av staden. Att är någon liksom markant skillnad idag jämfört med 500 före Kristus i Aten till exempel? Den är lätt att sammanfatta, eller hur? Jo, men det finns faktiskt en tydlig skillnad, och det har med mark att göra. Därför att idag så utvinns väldigt, alltså, man kan säga att stadsutveckling idag drivs utav spekulation i markvärde.
Och det gör en skillnad, därför att estetiken, om estetiken tidigare, alltså estetiken speglar ju vår politiska hållning naturligtvis, och konstverk som utvecklades på 40-talet i offentliga rummet kommunicerar någonting, och det, arkitekturen likadant säger ju någonting om den tidens politiska klimat. Men idag har vi en situation där dels fastighetsägarna har ett väldigt stort inflytande på stadsutvecklingsprocesser i kraft av sitt ägande. Och i och med att man gör stadsutveckling i just partnerskap mellan det privata och det offentliga. Det är det ena, och det andra är just att det här sker genom spekulation kring markvärde. Där man kan göra väldigt stora investeringar och väldigt stora vinster i just användningen utav mark. Och man använder sig i många fall då utav konst som en tillfällig hjälp i att göra en plats till exempel mer attraktiv, eller att sätta en plats på kartan, så kan konstnärer få komma in under en period och sen försvinner de bort. Så där i ligger den stora skillnaden. Man skulle kunna prata ganska länge om det, men i grunden handlar det om just var, alltså intensiteten i med vilket man kan göra vinst på markanvändning idag. Tusen tack. Vi kanske får anledning att återkomma till det i panelsamtalet sen. Tack så jättemycket.